Ja, det går lite långsamt. Där, i alla fall, de är iväg. Och Ingemar Olofsson, han kör undan. Och O'Brien följer utvändigt. Nu går han ner bakom och lägger sig i ryggen på Ego Boy. Stryper man tempot här. Olofssons chans är väl här att verkligen avgöra på en kort speed. Jag skulle inte tro att han kan slå honom genom att köra undan, men nu går det inte fort. ...500 meter har man kört. 1.28 kör man. Det är samma hastighet som nordsvenskarna kör. Och Flowerchild snos, petar ju nästan Olofsson i huvudet. 1.28 som sagt. Sabin gick 1.28,3 över 1700 meter. Och nu börjar det koka här ute. Publiken börjar nu. Nu går i alla fall Flowey Child upp utvändigt. Han tycker väl att det går för sakta. Och nu börjar de köra. Men Ego Boy svarar undan. Och O'Brien. Man... Ego Boy fortfarande i ledningen mitt i sista svängen med O'Brien utvändigt om sig med Flowey Child. Nu ligger de praktiskt taget jämsides. Olofsson något tillbaka lutad. Och har man kört så sakta som 28 så blir det nu speedkörning. Och det är fortfarande Ego Boy och Olofsson sitter tillbaka lutad. Och O'Brien jobbar otroligt och publiken skriker. Och av allt att döma så blir det Ego Boy som vinner. Han vinner! En överlägsen seger måste man nog säga för O'Brien.